God morgon på er allihopa och varmt välkomna till en ny video. Det är idag onsdag och halva veckan har gått. Har inte velat filma någonting de här två passen som varit. Det beror på att i måndags så och igår så var grabben hemma. Han kräktes natten mellan lördag och söndag, eller tidigt på söndag morgon blir det. Så han har ju varit tvungen att vara hemma. Han måste vara hemma 2 dygn efter att han har kräkts. Så han var tvungen att vara hemma måndag och tisdag. Så i måndag så var jag ensam fram till 9 med honom. Och igår skulle han ha mamma hemma. Men idag så fick han gå till skolan. För nu mår han mycket bättre. Så ni får helt enkelt hänga med idag. Och idag vankas ben. Så det blir något jäkla pass. Som ni även såg i förra videon så åkte ju det här av, skägget, i torsdags. Och i fredags så åkte även håret av. Så jag var och klippte mig i fredags, ja typ kväll får man väl säga. Jag var där vid eftermiddag, jag var där vid, kan klockan ha varit? Framåt 5 kanske. Så ja, så jag fick håret klippt. Så nu är det också gjort, vilket är skönt. Men som sagt, idag ska ni få hänga med på lite ben. Kommer nog bli ett jäkla pass. Så jag hoppas att ni kommer att tycka om det. Så om en liten stund så ska jag gå ut och ställa mig och göra mat. Jag svängde förbi ICA på vägen hem och köpte lite kryddor. Jag har kycklingfärs, för nu var det billigt med kycklingfärs nere på ICA. Så sambon köpte faktiskt 2 stycken åt mig häromdagen. Så ja, det var riktigt snällt. Så jag har varit och köpt lite, vad fan köpte jag för kryddor idag? Jag brukar köra fajita, men den här gången kör jag inte det. Jo, jag köpt chicken taco. Den är faktiskt också jäkligt god att ha på både kyckling och kycklingfärs. Så det blir nog riktigt bra. Sen är det nog inte så mycket mer som händer idag annat än att äta och duscha och hämta sambon. Grabben skulle följa med kusinen hem, för hans ena kusin har faktiskt börjat på samma skola som honom. Så när de hämtade henne idag så ville han också bli hämtad och följa med dem hem. Så det skulle han få göra. Så vi behöver inte hämta honom. Ja. Annars är det så där jättemycket som har hänt sen i torsdags. Jag ska sätta mig och kolla efter lite jobb bland annat. För jag har fortfarande inte fått några tider borta på TOS. Jag börjar att tro att de har blåst mig och inte kommer att ge mig några tider. Men vi får se. Det kanske kommer. Jag hoppas på det bästa. Så nu ska jag faktiskt lägga undan kameran. Jag ska lägga den på lite laddning så jag har fullt batteri. För ben blir ett långt pass. Inte överdrivet långt. Det brukar gå på ungefär 1,5 timme. Ja, lite mindre. Sist jag körde på 1 timme och 20 minuter. Så ja. Men vi syns helt enkelt lite senare sen när det är dags att dra igång benpasset, så får ni se ett rejält benpass. Yeah.
Ja, och oj. Och där är jag nu hemma efter ett kanonbra benpass. Åh, fy fasen, det har varit ett himla pass idag. Det blir ganska många övningar, men det brukar jag ha när jag kör ben. Sen, som ni såg, så har jag börjat köra knäböj igen. Så det är första övningen jag kör. Och anledningen till att jag väljer att köra 5x5, det är för att kunna öka vikterna. Jag känner att stå och köra typ 10 på 60-65 kilo, det känns inte optimalt. För att det är ungefär vad jag skulle klara. Jag har inte kört knäböj på strax över 2 år nu innan jag börjar. Så det är därför jag kör ganska lugnt också. Men jag kör ganska snabbt mellan seten också. Så jag kör 5x5 men med väldigt kort vila. Så det känns. Men nu som sagt är jag hemma igen. Det var lite jobbigt att gå hem. Tog inte med de 2 vadövningarna som jag körde. Jag körde en stående vadpress omvänt i hacksquatten. Och sittande i en vadmaskin de har på gymmet. Det var de 2 vadövningarna jag körde. Sen körde jag även mage efter det. Men där jag körde mage hade jag lite svårt att ställa upp och filma. För att det var folk runt omkring där. Så jag hade tänkt att ta med, men det blev inte så. Men nu är jag i alla fall klar. Så jag ska snart ut och fixa lite makaroner till nästa måltid. Så jag är så slut. Så vi gör väl helt enkelt som så. Vi syns lite senare sen här, så får vi se om vi hittar på någonting, jag och sambon, idag, eller om det bara blir ett avslut sen. Men vi syns sen i alla fall. Ja, och där är det dags att avsluta denna video. Som vanligt så glömde jag av mig, så idag är det helt enkelt så att det är torsdag morgon. Jag kom på att jag filmat avslut precis när jag gick och la mig igår vid 10-tiden. Och då orkar jag inte sätta mig med kameran och spela in. Men vilket dåligt fokus det var på idag. I alla fall, jag tänkte att jag skulle avsluta videon. Och börja att redigera den här idag. Så att jag får ut den till på söndag. Jag tror i alla fall att jag sätter mig och redigerar idag. Om jag inte gör det imorgon. Då får vi se. Men i alla fall, ett avslut på videon. Det blev inte så mycket mer gjort sen igår faktiskt. Jag rakade mig i alla fall och lyckades då att skada mig. Jag fick ett... Där ser man lite grann. Jag fick ett sår på läppen. Det var nämligen som så att jag stod och skulle göra sista lilla draget här. Precis då så fick jag ett sån här nervryck i armen, så att skar till i läppen istället. Jobbigt sår, för det var sån här ställe där det vägrade att sluta blöda. Jag försökte med allt möjligt. Jag tog vatten och försökte spola rent så att det skulle sluta, men det hjälpte inte. Jag fick stå med papper. Till slut så slutade det med att jag fick sätta ett plåster här över för att få det att lugna ner sig. Så det var mindre lyckat. Men annars så hände det inte så mycket mer igår. Jag käkade mina måltider. Jag åkte och hämtade min sambo på jobbet. Körde upp henne till hennes syster. Och sen åkte hem för att äta mer. Så... och sen var jag på Ica och handlade mer kycklingfärs. Så nu har kycklingfärs till förbannelse.
Sambon hade köpt 2 stycken halvkilos på Hemköp när de gick dit, medan jag gick till ICA. Så där har jag 1 kilo till idag. För de kostar 40 kronor styck. Tror jag det blir. Ja. Och jag köpte 2 sådana 800 grams nere på ICA igår. Så, ja. Nu har jag mat i alla fall för idag. Jag har mat för imorgon. Och jag har mat för måndag. Så, det är bra. Ja. Och sen efter det så hände inte så mycket mer. Jag gick hem och fortsatte att käka lite nudlar. Och sen gick jag och la mig. Kvällsvikten igår innan jag gick och la mig var 89,7. Som vanligt. Så i morse så glömde jag ta morgonvikten. Fan, jag kommer aldrig ihåg det där alltså. Jag får försöka komma ihåg det till imorgon. Så jag håller lite koll på. Men vi gör i alla fall ett avslut på den här videon. Och säger som alltid att jag hoppas att ni tyckt om benpasset jag bjöd på i den här videon. Och hoppas att det är något ni kan ta med er till ert nästa pass. De flesta övningarna finns att köra på de flesta vanliga gymmen. Det är den sittande lårkörlen jag körde som kanske inte riktigt finns på alla gym. Sen är det ju den höftlyften, den kan se väldigt mycket olika ut från gym till gym beroende på vilken typ av höftlyft de har. Det finns olika varianter att köra. Du kan köra den i en smittmaskin med stången i knät. Du kan köra med en fristång. Det finns maskiner på vissa gym. Jag föredrar att köra den maskinen. Och jag kan säga att fy fasen vad den tar på rumpan. Och många säger att det är en tjejövning, men jag säger att det är lika viktigt för killar att köra den som för tjejer. Så ja, annars var det inte så mycket annat. Jo, det är väl den benpressmaskinen som jag kör. Den finns nog inte på så många gym. Jag vill köra den istället för vanlig benpress på grund av att i och med att det blir min sista övning för låren. Så är jag så slut i låren så att det är skönare att köra i den maskinen än att köra en vanlig benpress. Annars föredrar jag vanliga benpressen självklart. Så annars så var det inte så mycket annat som inte går att köra på de flesta gymmen. Så jag hoppas att det är något ni kan ta med till nästa pass. Och ja, bara kopiera så mycket ni vill. Ni får gärna höra av er också om det är så att ni kanske testa på någon av benpassen och ja, säga hur ni tycker att det känns. Jag känner det i alla fall. Jag är lite halt idag. Och det stramar. Hade lite små kramper igår. Så ja, med det sagt så var det nog allt för den här videon. Så syns vi helt enkelt i nästa video nästa vecka. Får vi se vad vi hittar på då. Tror bara det blir någon typ av träningslogg. Tror inte vi ska hitta på något. Så ja, vi får se. Men vi syns i alla fall i nästa video. Så tills dess så får ni ha det så bra och ta hand om er.